Ja, Sverker Göransson, nu har du precis bara för några minuter sedan klivit av som överbefälhavare. Hur känns det? Ja, på ett sätt känns det väldigt bra, därför jag har en mycket kompetent efterträdare. Men å andra sidan så är det ju dubbelbottnat, för har man uppträtt i uniform i 40 år och vägt sitt liv till det, så känns det också lite tungt. Jaha, vad händer sen då? Men på det stora hela, det känns bra. God dag, krigsmän! God dag! Ja, vad händer sen? Ja, planen är, och den är kanske den viktigaste och prio ett för mig, det är att jag ska bli chef över min egen tid igen. Och det ska vi starta genom att jag och hustru och han ska röka jorden runt från nu och fram till jul. När jag var i Bosnien var min anropssignal på radion Viktor Lima tur. Så det är dags att här på slutet använda sig av den igen. Viktor Lima, this is Viktor Lima tur. Ut ur egen kamp. Stänger station. Klart slut. Jag tar befälet! Det känns ju fantastiskt bra. Det har varit en resa sedan 11 september för mig med alla typer av känslor. Jag är överväldigad, jag är stolt, lite förvånad, har lite fjärilar i magen. Det är alla känslor, men idag känns det fantastiskt bra. Det absolut första jag gör idag, jag kommer att gå upp till kadetterna här borta på Karlberg, för jag vet att de har en samling ikväll. Och jag kommer att gå dit och prata med dem. Jag kommer att tala om för dem precis vad jag har för några förväntningar. För de är riktigt höga. När gör du ditt första, så att säga, officiella förbandsbesök då? Jag kommer att vara lite sparsmakad vad gäller resor internt. Och igen, då är jag tillbaka till det. Jag måste få en period att sätta mig in i frågor. I slutet av november, då kommer jag kalla till ett chefsmöte där jag träffar en hel rad chefer i Försvarsmakten, och efter det då håller vi nu på att lägga en plan för att komma ut i vår egen verksamhet till förbanden. Inte bara träffa förbandschefer utan personalen där ute, och det ser jag väldigt mycket fram emot.